Fisk. Tratt. Fisk. Tratt. Så ja. Hej, akta creeper! Ah! Oj. Hej, hej! Och välkomna till Fig Whip och... där var det grisar. det var grisar i hålet där. Vänta nu, har vi sprängt hans... Nej, det tror jag inte. Undrar om han bara står AFK den där nissen. Det är mycket möjligt. Vi var inne på hans server, men han stod AFK. Det är när vi gräver in. Kan vi inte gräva innan? Jo, det gör vi. Vi gräver innan. Frågan är varför han står AFK här. Jag vet inte, han kanske håller på att samla mobs eller något. Han har en game mode. Ja, han har game mode 1 på sig, tror jag. Eftersom zombien inte reagerar på honom. Wow! Det var en zombie som reagerade på dig. Jo då, han reagerar. Han står ju här. Nu är du ingrävd! Hej, hej! Jaha, ska vi ta en liten rundtur där då? Det tycker jag vi gör. Jag börjar från början. Det tycker jag du gör. Ja. Det var en fin fontän. Det var faktiskt det var en fin fontän. Det var en fin fontän. Kan man stänga av den? Nej, kunde man. Tomma skyltar. Eller så där ser de från fel håll. Det gjorde jag. Whippet, The Hobbits låda och Figge Fikons låda. Ah, tackar, tackar. Åh, oh, ett loabyxor. Jag fick rosa. Jag fick en pufferfish! Ja, det gillar du va? Jag fick vårtor. Vårtor? Ja. Det fick jag. Sen tänker jag att han heter T. Backelin. Det tycker jag är lite lustigt. Toffe Backelin, ja. Ja. Det där är fucking weird. Ja. Och han har typ ett derp skin av Toffe Backelin skin. Var han det? Ja. Det där är weird. Har Toffe barn? Jag vet inte. Nej. Thomas Backelin. Ja. Kistrum, väldigt stort. Det var ungsrum jag fall. Vad skräms. Ner här i. Jag ramlar rakt ner i... Aj, kolla, han har byggt en flytande ö, en sån som vi hade på, en sån som jag och Saja hade på... Gamla Mera. Ja, just det. Gamla Mera. Theo heter han nog, tror jag. Theo heter han kanske. För det står Theo på taket där. Jaha, okej. Okay. Ser du blå och fin är? Mm, ser du... Ja. Hur rosa och fin du är? Ja. Oh, här kan man bada. Akta så inte drunkna. Här kan man bada. Här kan man bada. Det känns som det är creative i alla fall. Varför det? Därför, eller vad säger jag, menade survival. Ja. Kolla den karta. Det känns ju faktiskt inte som att det är creative en gång. Nej, vi kunde inte ta game mode 1 heller. Så att, Det är en röd plupp. Är det lava kanske? Där är det stora huset. Eller där. Svamp. Där har de på bygge längre borta. Det blir väldigt fint med dirtvägar på kartan. På kartan, ja. Eller course dirt där. Med dirtvägar. Mat. Äntligen någon som har fattat att vi vill ha mat när vi kommer in här. Ja, jag fick en lax och du fick pufferfish. Jag fick en pufferfish. Yeah. Det kan ju gömma sig. Backelins fucking djur. Yo. Yo. We got a badass over here. Random. Oj, det var random. Här har en clownfish. Nej, det måste vara mat. Mm. Har du hittat Nemo nu, eller? Ja. Jag skulle vilja upp på den där ön och kika. Jag hittade en pilbåge. Nej, det ska du inte leka med. Det ska jag inte, nej. Vill du upp på den där ön? Ja. Står du här och gömmer dig för? Därför du kanske är elak. Nej, det är jag inte. Är det lite, nu ska vi se, villager farms grejer här. Det är det nog, ja. Inte villager farm, men iron farm. Och mob farm. Det skulle kunna vara en villager farm. Ja, jo, men jag vet inte varför man farmar villagers riktigt. För att kunna trada till så bra saker. Ja, det är, ja. Ska vi se, det är en kofarm eller något. Jag vet inte. Riktigt. Det verkar vara något experiment så här. Det verkar vara, ja. Ja, en dörr. Så att... cirkel. Alltså... Ja, jag vet inte riktigt. Det gör du inte, nej. Nej. Ja, jag har ingen aning faktiskt. Dispenser.
Kofarm. Okej. Okay. Hur funkar den då? Jag vet inte. Jag menar hur... vad gör du, Figgen? Vad? Jag måste ju komma upp på något sätt. Jag har gått ett varv till här. Oj. Oj jävlar, nu ramlar jag ner. Åh. Har stängt av den, du. Hur kommer man upp här? Jag tror att jag får ta och hugga mig ut faktiskt. Jag hade ingen pickaxe att hugga mig med. Okej, då tar jag och... Vad gör du där nere, Whippet? Jag har kommit upp. Det har du, ja. Ja, jag tog ett dirt block över staketet som du står på nu. Och sen så klättrar jag upp. Eller så gör man sådär. Jajamän. Mm, det kan du. Där hade vi en till farm, du. Vad är det här för farm då? Jag vet inte. Det där ser ut som en mobfarm. Eftersom här kom en creeper och dog. Ja. Och då är det här då en village farm säkert. Eller vad säger iron farm. Yes. Iron farm. Iron farm, iron farm. Han fick vad han ville för hat. Här står en villager och tittar. Tjo, hade liten hatt. Det gör du, ja. Han har smitit den här villagern. Eller? Ja. It seems so. Ja, men det har han nog gjort, fan. Här kan man gå ut. Ja, det är dumt. Ja, det verkar som att han ville som där har smitit faktiskt. Ja, han har väl spånat i något sånt här kanske, jag vet inte. Ah! Oj, herregud. Jag värmer mitt barn. Ramlade han precis ner i ett hål? Vem då? Villagen. Jag vet inte. Jo, här han står i hålet där nu. Jag tror att det är en ofärdig mobfarm, ja. Eller iron farm. Ja, det är under construction liksom. Instruction unclear. Under construction unclear. Det är oklart om det fortfarande byggs på. Det är oklart, ja. Fick jag också? Jag fick också en pearler och... Jaha, är det så mycket mer här, tror du? Nej, det vet jag inte. Det är upp på den där ön då, ifall vi ska ta en kik. Ja. Då tar vi en kik där. Nether har de ju också. Ja, det måste vi kolla. Det måste vi kolla igen. Mm. Vart fan är jag? Här är jag. Där kom du, ja. Vart är den där Nether-portal? Ah, här borta är den. I found it. Jag var ett hål. Nej. Det var en skylt där, så. Steakhouse. Steak 30 block. Ja, ah, det var här måste vara steakhouse då. Ja, eftersom det är två stycken köttklumpar där. Ja, då är det nog ett steakhouse där. Det heter inte steak. Ja, det är det fan med. Det heter inte steakhouse då. Jo. Här är det. Steakhouse. Steakhouse. Är det köket? Fan vad nice. Nice. Nice boys. Här är ens pengar. En peng här. Jaha! Okay. Solrosblad. Mm. Money, money, money. It's must funny. In the rich man's world. Ah, ooh. Det ska se. Frågan är om vi fick... Oj, herregud. Här har han tajmat in det bra eller byggt, jag vet inte. Eller tajmat in det jävligt bra? Nej, men nej. Han måste ha gjort portalen härifrån, va? Alltså att han har tagit en portal, kommit i närheten och sen har han gjort en ny portal här nere liksom. Ny permobil. Om jag hoppar in här igen då, vad händer då? Då är vi tillbaks. Ja, men att han har tagit sönder... Ja, jo, jag förstår. Ja, ah, ah, okej, det vet man aldrig. Jaha, hur högt måste jag upp här nu då? Det är dagens fråga. Ganska. Jag tror att jag inte når upp dit med... Du är för kort. Nej, men jag når inte fan också. Jag kom på att jag har ingen picka. Jag har ingenting att förstöra det här med sen. Du är dålig! Ja, jag tänker inte gräva mig hela vägen upp.
Eller bygga mig hela vägen där, för då kommer jag inte kunna komma ner. Och hopp, bara se. Not even close, figgen. Oh. Han hade spad och kan hjälpa dig. Ja, han fattade vinkeln, tror jag. Mm. Nej, men jag tror vi hade ett ofärdigt bygge också. Ska vi se. Där har vi den. Och sen så har vi något rött där. Det är lava, tror jag. Om vi går... Oj, jag har ett kyst rum. Där är kofarmen, mobfarmen. Och sen är det någonting där. Den ska jag kika in. Här var det mycket kyster i alla fall. Lägger jag med det där. Ja. Ska vi se. Ja, jag går dit i alla fall. Upp, upp. Fibbits hobbitslåda. Fibbit. Fib aktuellt. Okej. Okay. Vad? Du bara visar hur gammal du är. Ja, just det. Det är precis. Vart är du, figgen? Jag är på väg mot den där villager farmen där. Igen. Aj. Det är det, ja. Donk. Ha. Har vi fått en pistol för? Det tycker jag är mycket lustigt. Jag vet inte. Frågan om det var något här eller om det är den där som syndes konstigt ovanifrån. I do not know. Jag ska sätta ut en... Jag sätter ut en liten skylt här. Bakom så han vet hans karta. Så att han vet att vi har varit inne, eller? Käft. Hum. Bong. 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 Vad gör du? Ja, det är skit i död. Vad gör du för någonting? Jag teleportar med lite runt i ring. Jag satte en sign på hans tavla. Vad sa den då? Att här kissade Whippet. Okej. Okay. Moget hörde du då? Jag var kissenödig, så jag ställde mig och kissade bakom hans tavla, okej? Okay? Vad kissenödig. Kissnödig heter inte kissenödig. Jag var kissenödig. Är du 12 eller? Är du dum i huvudet eller? Är du? Nej, jag frågade om du var det. Är du spegel? Okej. Okay. Figgen 3 år. Jag tror det är för avancerat för en 3-åring faktiskt. Har vi gjort vårat på ett avsnittet eller? Jag tror nästan det. Det har vi gjort, ja. Solen går sakta ner. Och vi åker sakta ut. Ja. Från Realmet. T. Backlin, tack så mycket för att du bjöd in oss. Och tack så mycket för att du preparade med ett par kister. Ja, sånt uppskattas. Sånt uppskattas. Och lycka till med den här världen. För det ser ut som att du håller på och bygger mycket. Bygger mycket och för fullt. Och till slut så kommer det vara fullt med fina saker här inne. Mysigt. Ha det gott nu, T. Backlin. Och ha det gott, YouTube. Ja, det är klart att du får ta ett screenshot. Glöm inte att tumma upp avsnittet ifall ni vill se mer Realms-videos. Oj, jävlar, där dog han. Okay. Ramlade ner. Han hoppade ner från... Oops. Han hoppade ner från ön. Stackars. Han bara, ja! Blupp. Ja, jag ställer mig här vid kartan och ser glad ut. Ja, det gör jag. Så, medan vi tar screenshots med T-Backlin så säger vi tack och hej då! Tack och hej då. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte är den där prenumeranter. Och så ses vi nästa avsnitt. Ja! Yes! Hej då, Whippet! Hej då! Ja, men det är fiskhål. Lugna ner dig. Glöm inte att skriva något i kommentarerna. Hej då! Hej då. Fly inte, du är så feg. Du är fet. Va? Du är fet och feg. Fegis. Okej. Okay. Chicken power. Dillar då? Ta nu en pufferfish och håll käften. Smaskas. Vad gör du nu? Jag tog din pufferfish. Nu slår de inte när jag tar. Så jag gör så här då, så dör du. Så jävla otrevlig är du. Vad roligt. Han skulle ju ta screenshot ju. Ja, men du får komma hit då för fasen. Ja, jag kommer, lugna sig. Jädra päronfoster. Har du satt ut någon skylt än eller? Nej, det har jag inte gjort för att jag blir ihjälslagen av Whippet. Sätt ut en skylt då. Så, kom och ställ dig här nu, Whippet. Oh, dåga. Tyst. Fick. Whip.
Pig. Whip.